Yo, what up och välkommen till en ny video. Idag ska vi spela Detroit Became Human. Och det här kommer vara oklippt. Och jag är en vanlig person. Men det är trevligt. Men i alla fall, jag har valt det svåraste. Eller så här, det fanns ett som du kan typ så här. Vad ska man säga? Alla dina handlingar kan du gå tillbaka och ändra typ. Men jag valde det andra, så allting jag väljer kommer vara valt och jag kommer inte kunna ändra det. Så vi kör väl igång den här. Jag ser fram emot det här så mycket. Så vi kör igång. Och så, ja, då kör vi helt enkelt, antar jag. Är ni redo? Okej, nu kör vi, fortsätt. Ska vi se vad det här är för något. Jaha, nu ska vi ladda och grej. Ja, så där ja. Pling, pling. Åh, det var snyggt. Shit. Grym, grym. Jag vet inte hur mycket det kommer bli snack. Det kommer vara mer gameplay och reaction. Och bara fokusera på spelet, tror jag faktiskt. Men det här verkar vara. Jaha, jag ska gå. Hur går jag då? Eller jag ska gå. Ja. Nu är jag med igen. Okej. Okay. Ska vi se här. Integrera med högerspaken, okej. Okay. Vad tänker du på? 1990 född, okej, okay, men nu nej, vänta, nej. Lägg tillbaka så gör vi så, ja, okej, okay. Vem är det som går till? Kan man springa? Oj, oj, låt bli henne. Please, please, you gotta save my little girl. Wait, you're sending an android? All right. Jag är you fan också människa. You can't do that. You, why aren't you sending a real person? Jag är en riktig person. Hitta sektionschefen Allen. Okej. Okay. Kan man springa? Nej. I don't give a shit. My men are ready to step in. Just give the order. Håll R2 för att se någonting. Okej. Okay. Hitta. Där är han. Tror jag. Där är han. I found him. Prata. Captain Allen. My name Connor is Connor McGregor. I'm the android sent by CyberLife. It's firing at everything that moves. It already shot down two of my men. So what about an android? You could easily get it, but they're on the edge of the balcony. If it falls, she falls. Nej, men det tycker inte jag är schysst. Okej. Avvika snabb, avvikningsbeteende, emotionell chock, avvikningsbeteende. Nej, jag tyckte fel! Has it experienced an emotional shock recently? I haven't got a clue. Yes. Does it matter? I need information to determine the best approach. Avvika snabb. Avvikarens beteende. Do you know if it's been behaving strangely before this? Oj, oj, oj. Saving that kid is all that matters. So either you deal with this fucking android now, I'll take care. Oh, aggressiv. Haha, schysst. Jag har till och med tid på mig. Okej, okay. Förstå vad som händer. Rädda gisslan till varje pris. Okej, okay. Vad är gisslan då? Okej, okay, men jag kan ju inte springa. Förstå vad som händer. Genomsök gisslans rum. Okej, okay. Vad är den någonstans? Kan jag vara här inne? Han är ju inte snabb. Vänta lite. Ärligt. Ja, nu är jag med igen. Undersök. Nej, jag vill inte lyssna. Jag vill genomsök. Gud. Kom igen. Sluta. Nej, yes, det är så svårt. Svep höger. Jaha, på plattan. Okej. Okay. Say hello, Daniel. Hello. Ja. Okej, Daniel heter han då. Så varje sekund räknas. Det här är ju inte bra när man inte vet vad man ska göra. Du har låst upp en dialog eller handling som kan vara fördelaktig. Oh,
4%. Gitt snack. Hur var det man skannade rummet nu då? Var det så var det? Där är någonting. Spring dit! Spring! Där är någonting till. Skynda, skynda, skynda. Analysera. Oh, det är en pistol. Nej. Okej, där har vi någonting. Åh, oh, det är jobbigt. Tufft! Åh, oh, just det. Där man. Här måste vara någonting. Eller va? Där man. Ja, men jag letade, analyserade. Men det finns ju ingen mer. En av två. Där ja. Okej, okay. Rekonstruera. Använd L2 och R2 för granska situationen. Okej. Okay. Gå tillbaka. Men det där gula måste ju vara någonting. Ska vi se. Trekant. Okej. Okay. Av vilken tog pappans pistol? Ja, nu börjar jag förstå här. Lämna. Okej, okay, jag... I get it now. Okej. Okay. Alltså, ja, jag vill ju springa. Okej. Okay. Sluta nu. Massa här. Varje sekund räknas. Okej. Okay. Buss fram. Please. Okej. Okay. Först på plats. Okej, okay, nu ska vi se. Där har vi någonting. Analysera. Skottskada. Avliden. Ja, jo, men det förstår vi med. Det är någonting mer här. En till. Kan det vara handen här? Ja, men! Rekonstruera. Fort ska det gå. Okej, då drar vi den hitåt. Ska vi se. Där är han. Där är någonting. Gisslan såg skjutning. Aj, det är inte bra. Sen spolar vi fram lite. Vad har han med? Där är pistolen. Polis sköt. Ah, ja, ja, kolla nu. Vi börjar förstå vad som händer här nu. Och nu ska vi bara se. Där är någonting. Där är en pistol till. Hitta vapnet. Nej, pistolen. Kan vi plocka upp den? Fan, jag är ju smart ju. Lägg tillbaka. Det är förbjudet för en att bära eller använda pistolen något slag. Lägg tillbaka då. Det är inte bra. Man ska lyssna på vad man inte får göra. Okej. Okay. Wow! Stav! Aj. Vi får köra nu. Man down. I repeat. Man down. Requesting immediate evac. Var är han någonstans då? What are we waiting for? Yeah, we should take nej. Vad gör du? Vad äckligt. Vi måste nästan bara gå och snacka med han nu alltså. Vad är han då? Han är här inne. Gå ut. Men hallå. Gå ut. Visst. Stay back. Don't come any closer or I'll jump. Nej. Nej, skjut fan han. Eller han kan vi skjuta, men gisslan måste vi ha. Hi Daniel. My name is Connor. Connor McGregor. I know a lot of things about you. I've come to get you out of this. Okej. Okay. Åh, 45%, det är inte mycket alltså. Lugna släpp gisslan. Lugna. I know you're angry, Daniel.
And you need to trust me and let me help. I don't want your help. Nobody can help me. Jo då, vi kan hjälpa dig. All I want is for all this to stop. I just want all this to stop. Nej, skärp dig. Du och Emma, realistisk. There's no way out, Daniel. What you've done is too serious. The only question is whether or not you take another innocent life. Första hjälpen. It's not up to you. Klart det. I'm holding all the cards. Nej, lägg av nu. If I die, nej, she du dies. Lägg av. You hear me? Ja, ni får gärna skjuta nu. Sympatisk. Du, Emma. Oh, shit. Listen. I know it's not your fault. These emotions you're feeling are just errors in your software. No. Oh, 52%. I never wanted this. I love them. You know? But I was nothing to them. Just a slave to be ordered around. Vi ser om det finns någonting här. Gisslan lokaliserad. Finns inget annat här. Jo, det finns någonting där, men jag kan inte göra någonting fan. Nej, vi måste rädda hon här. Are you okay, Emma? Please help me. I don't want to die. I don't want to die. Nobody's going to die. Stay calm. Everything's going to be fine. Jag skulle inte sagt. I can't stand that noise anymore. Tell that helicopter to get out of here. Måste rädda gisslan till varje pris. I did what you wanted. Oj, 62, lita på mig. Ja, sista chansen, lita på mig. You have to trust me, Daniel. Let the hostage go and I promise you everything will oj, be fine. Oj, 68. I want everyone to leave. And I want a car. Han är jul nu. When I'm outside the city, I'll let her go. Nej, kompromissa. That's impossible, Daniel. Let the girl go, and I promise you won't be hurt. Oj. Nej, inte die. Hon heller. Offra dig. Försäkra. Nej, offra mig. Tänk inte jag. Försäkra. You're not going to die. You're just going to die. Nothing will happen to you. You have my word. Okay. I trust you. Släpp flickan. Spring. Gud. Åh nej, vad gör ni? Det var ju inte, han litar ju på mig. Nej. Ja, nu känner jag mig lite dålig så. Ja, jag ber om ursäkt. I trusted you, säger han, jag lovar. Visste det? Nej, gjorde jag inte. Nej, de sköt dig. Jag ljög inte. Jaha. Men uppdraget lyckades. Ja. Det var ju det vi skulle göra, så det var ju ändå helt okej. Gott. Fan vad bra spel. Det här är scensflödesschema. Här kan vi granska vilka vägar du har tagit, vilka vägar du har kvar att upptäcka och vilka möjligheter du har låst upp. Varje nod ger dig poäng du kan spendera i extra material. Spelets upplägg gör att vissa noder, ingen aning vad det är, och slut inte räknas mot flödesschema. Okej. Okay. Ska vi se. Oj, det var ju jättemycket jag missade. Okej, okay, här börjar vi. Världsstatistik ska vi se. Om vi valde rätt. De jag gjorde, det var ganska många som gjorde det samma som mig. SWAT-medlem sårad. Ja, den såg inte ens jag. 76 som gick ut. Vänlig taktik. 84, ja men det är bra. Kom tillräckligt nära. 67, oj. Ljug för avvikan. Ja, men jag tyckte inte jag ljugde. Ljög heter det till och med. Få tillit, 35. Oj.
prickskyttar sköt Daniel 35%. Så det vill säga, det var inte många som fick han skjuten i alla fall. Fortsätt. 5 november 2038. Modell. Memory reset. Loading. OS. System is in initialization. Okej, all systems. Okej! Okay. Vem är du, lilla flicka? This is the top of the range household assistant. Vad var det, hon? Nej. It cooks 10,000 different dishes. Come on, Zoe, let's bye, go. Sorry. And handles the kids' homework. Elementary school. Det snurrar, men han står stilla. Honey, it looks amazing. Vänta lite, vänta, va? Är jag också en sån där modell som står här? Det ser så ut. Kan jag gå? 48 months interest free credit. Kan jag göra? It comes with a 2-year warranty for parts and labor. Ja. An excellent choice. Vad är ni ska göra? If you'll just follow me, we'll process the order. How much is that one over there? Köp mig. Hallå. Jag är här. Köp mig. Many other functions. Come along. And we're good. Yeah, we're good. I don't like this guy. Nej, vad elakt. Mig då? Nej, du vill ju köpa mig. Det ser jag direkt. It's a bit difficult getting it back in working order. Okay. It was really messed up. What'd you say happened to it again? The car hit it. Vi har påkört. Det är inte bra. See. Anyway, it's as good as new now, except that we had to reset it. Meaning we had to wipe its memory. I hope you don't mind. It'll be fine. Nej, ta det med mig hem. Skriv det nu. Kolla på. My daughter did. Fan, du ser ju skitful ut. AX400. Where does Conny Johansson. Kara. Är jag en tjej nu? Nej, jag vill vara Connor. Det här, this is a very good game. Har ni PlayStation 4? Jag rekommenderar det. Köp det. Grafiken är helt galen. Det är helt sjukt. Jag visste inte som att det här spelet fanns förrän 2 dagar sedan. 2 dagar sedan, det vill säga jag har gått miste om det här spelet sen det kom ut. Hur det är möjligt, det vet jag inte. För än så länge har vi spelat i typ en kvart. Och det här är absolut ett av de finaste spelen jag har spelat. Riktigt bra gjort. Get yours today. Typ det där ser ju hur äkta ut som helst. Don't walk. Timelapse på G. Game design lead. Oh, jag har inte ens läst det. Spring. Ja men ja. Temporary. Vad står det där? Man såg ju till med vattendropparna. Gud. I lost my job because of androids. Oh, det var inte schysst. Directed by David Cage. David Cage. Luke Cage. Har du sett den serien? Det är bra. Okej, nu kör vi. 5 november 2038. 9:30. 9:20 typ. Ja, du var jäkla. Det var riktigt snygg. Så mysigt. Så nu är en kille helt plötsligt. Okej, gå till Belling Paints. What? Vi ska kolla här. Har vi någonting här? 110 meter och jag kan inte springa, nej. Oh, hello baby. Ja. Gå till, okej. Move. Du får vänta på mig. Ja, han sprang lite i alla fall. Lite grann.
Tryck på R2 för att använda GPS. Okej. Var är min GPS då? Nej. Där borta är GPSen. Åh, ingen GPS. Åh, hello. Aj, han spelar pion, tänkte jag säga. Gitarr, kan du? This is supposed to be in base 7. Oh. Ja, det var fint. Human music. Music with soul. I woke up in my house, alone in my bed. I can't sing it. 6 a.m. is screaming. Damn. Tack för det. Det var ju riktigt fint. Vänta, kan vi... Vi kan åka... Vänta, vad är det som... Vad är det som skriker? Ban androids. Vad gör han? Androids are evil. Nej, jag är... Inte... Nej. By creating life. But what kind of life is this? A life of plastic and metal? A life with no soul. Wow. A pale det. Copy of our creator. Glöm det. Jag har en själ. Nu ska vi kolla min GPS. Vi ska hit. Okej. Okay. Rakt fram. Alltså det är väl både bra och negativt att man inte kan springa i det här spelet. Kom fram till Balene Mene. Okej. Okay. Nu ska vi se här. Nej, inte hitåt. Nähä. Där, okej. Okay. Är det in här då? Här inne måste det vara. Ja, oh, men. Men hallå. Så ja. Vad är det här för något? Ljus. Anslut. Jag har paint. Nu är jag med igen. Verified. Herregud. Create your colors. Here is your order number 847. That will be 63. Damn, vad dyrt. Please confirm payment. Oh, ja. Payment confirmed. Payment confirmed. Transaction complete. Oh, man tackar. Då tar vi den. Nu vad det är vet jag inte. Hämta paket, ta bussen hem. Ja, okej. Okay. Bye bye. Okej, okay, var är bussen? Where is the bus? Kan det vara detta hållet? Which way? Ja, okej, okay, jag vet, jag ska ta bussen hem. R1 för byta kameran. Ja, men det... Okej, okay, det var fel då. Ja, men det är bra. Går vi det här hållet? Ja, vi ska väl hem då, antar jag. Måste ju vara. Kolla en drönare. Jag vill så skrika. Där är ju massa folk som skriker. Android temporary någonting. Broadcast. Där. Kan vi göra någonting här? Det är frågan. Hej, där är bussen. Vänta på mig. Jag kan inte springa. Machines. Ladies and gentlemen are meant to serve us. Oj, oj, oj. Where the fuck you going, tin can? No kidding. Hey guys, check it out. We got one of those tin cans here. Flytta på det då, så kan jag gå förbi. Oh. Look at this little motherfucker. You steal our jobs, but you can't even stand up. Oof. Jag kan visst ställa mig upp. Jag kommer bara bli nedsparkad igen. Jag såg det. Nej, men vi kör igen då. Jag hade rest mig upp. Man, you can do it! You own it. We're gonna fuck your bitch ass. Wait, yeah, waste it. Do it!
Alright. Say buddy, police. It's enough. Leave it alone. Let us teach this bastard a lesson. You damage it, I'm gonna have to find you. Oh, yeah. You're gonna take your job next. We'll see how you like it. Okay. Okay! Let's go. Jag har inte gjort någonting fel. Ja, då går vi till bussen då. Nej, nej! Vad hände? Den bussen gled ju ut. Här är min buss. Android compartment. Okej. Det såg inte alls jättekonstigt ut. We are going on an adventure, va? Kan vi göra någonting här eller ska vi bara chilla läget? Cyberlife! Aj, 7000 och det måste gjort jäkligt ont. Jaha, var det också en? Okej. Okay. Hur går vi tillbaka nu då? Så gör vi. Nu ska vi se. Parkpromenad. Lyssna på gatumusik. Detta är det roligaste. Kolla vad världen har gjort. Med en hälften lyssna på musiken. Gott. Titta på predikan. 52. Nej, jag missade någonting där. Vad var det jag missade där? Ja, men det är väl klart att 68% fick stryk. Och jag tog bussen hem. Perfekt. Snart är jag hemma. Alltså, ser ni så snyggt det är. Där är han igen. Ni kan, om ni har kommit så här långt in i videon så kan ni kommentera ifall ni gillar han eller inte. Bara på morfo. Ni behöver inte veta om han är en bra eller dålig person. Jag gillar inte han i alla fall. Jag är rädd för att byta kamera, Mikael. Okej. Okay. Följ Todd. Heter han Todd? You're a toad. You coming? Och ni som inte vet vad det är så är det padda på svenska. Från engelska. You've been gone for 2 weeks, so the place is a mess. You do the housework, the washing, you cook the meals, and you take care of... God damn it, where the fuck's the brat gone now? Can you fix it? Alice! Alice! Oh, there you are. That's Alice. You look after her. Homework, bath, all that crap. Damn. Got it? Yes, Todd. Yes, get started down here, then you do upstairs. Vad grinig gubbe. Alltså jag, vad känner ni? Alltså hade jag haft sån här Android så hade jag typ sagt tack. Alltså typ om man tar någonting och ger någonting eller om det ska göra något, bara tack så mycket. Alltså jag har ju TV on. Man hade ju pratat med det som en vanlig person mer eller mindre. Om det ser ut så här. Håll R2 skanna. Okej. Åh, herregud, jäklar vad du är väldigt smutsig ut av dig. Jag tror att han sa att vi skulle börja på våningen där uppe dock. Men jag kommer inte riktigt ihåg. Diska, okej. Okay. Använd. Ja. Scanna. Är det då? Nej, sluta. Maybe. Depends on what you need. Yeah, yeah. Nej, det finns inte en chans att diska all den. Yeah, yeah. I'll bring it tomorrow. Nej, jag vill inte göra det. Yeah, och jag har väl inget val då. Men hur ska jag göra då? I don't get it.
Om ni förstår det här. Hur vill de jag ska... Jaha, så. Styr. Ja, men det är kul att diska. Det är ju därför jag sitter och spelar spel. För jag älskar diska. En till, eller? Men jag vill prata med hon lilla tjejen. Lägg ner tallriken. Alice, okej. Okay. Nej, men stanna då med din lilla häst. Eller nu, vadå? Ja, ja. Grym på diska. Kara! Yes, Todd? Bring me a cold beer! Ja, det är klart att du ska ha en öl, man. Right away. Ja. Jag kunde inte hämta den själv. Jag vet inte, kasta den på honom. Det hade varit skitgrymt. Var är du någonstans då? Men vad ska... Kan du ta den själv? Wow. Ge Todd en öl, det har vi gjort. Okej, okay, det var hockey. Det var inte roligt. Nu ska vi se. De kan vi ta med. Städa bort. Ja, men jag vill inte gå ut med... Samla soptunna i... Jag hann ju inte ens läsa. Ta soptunnan, okej. Okay. Det gick snabbt. Okej. Okay. Jag vet inte vad jag gjorde, men jag gjorde ju någonting rätt. Tar vi de här med då? Shit, han äter ju pizza som aldrig förr. Plocka, plocka, plocka. Kolla, det är ju som hur red som helst. Soffbordet. Jaha, ja, nu kommer vi få skit för att vi går framför tv nu. Ja, nu. Nu kommer vi se direkt. Nej. Ja, det är fel då. Så där, wow, vi städar. Kul. Yay. Plocka upp. Och så får vi ju svänga det här skräpet med. Ta ut soporna. Oh, vilken biff. Oh. Okej. Okay. Yay. Vi är så duktiga. Kasta containerna i... Okej. Okay. Nu ska vi se. Så. Done. Job's done. Vänta lite, vänta, vänta, vänta. Va? Aktivera dem så vi kollar baksidan. Det är någonting som vi ska göra här, tror jag. Men jag är inte helt säker på vad. Nej, men vi går väl in igen då. Fuck, man. Rapportera till Todd. Det kan vi göra. I've made a good start down here. I'll head upstairs. Do what you have to do, but stop bothering me. Jag gillar inte han. Nej, nu ska vi prata med den lilla tjejen här. Hon verkar nog trevlig. Tycker synd om henne. Hello. Leksak. That's a pretty toy. What's its name? Neutral Alice. Okej. Okay. Då kan hon inte prata, eller? Vad fan gör du? Röd? Ah, okej. Okay. Nu ska vi se, vad är det här? Cray... Åh, du har inga pengar alls ju. Det är ju inte bra. Då går vi upp här då. Kara Android. Okej, okay, hur mycket är du ju här då? Nu ska vi se här. Först. Slå på. Okej. Okay. And now to sports. Aha. Den kan nog vara.
Eller vänta, vi måste kolla allting. Another 225,000 jobs were lost from the US economy. Det är en jäkla hockey. Kan vi inte göra någonting med hockey så att han får se hockey? Det hade varit kul. Okej, det var inte roligt längre. Nu ska vi se. Städa. Åh, chips, vad gott. Ah, så hon jobbar ju snabbt. Tänk om man kunde städa så snabbt. Städa. Men om jag, alltså jag vill ju inte riktigt städa, jag vill ju göra någonting. Nej, ja, vi kan, jo vi kan, okay, vi läser det. Vi har inget annat bättre för oss. All Sport, du kan läsa hittade artiklar under extra, okej. Okay. Och det var coolt. Ah, ja, lämna. Ska bädda sängen, ni ser väl på. Kan du spela gitarr? Det är frågan. Eller kan du det? Nej, det kan du inte. Bädda sängen då, kan vi göra det? Jajamän, det ska man ju. Jag tror vi är inne i han där Todds rum faktiskt. Det känns som det. Där är hon igen nu. Ska vi se, var det allt? Nej, det är två grejer kvar. Nu vad det här är, det vet inte jag. Ta! Innehåll till risk för beteendestörning. Oj, oj, nej, nej! Ja, det där kan ju lösa någonting någon gång. Det har jag redan gjort. Watch it. Men va? Jag går ju städa. Visa lite medkänsla. Herre, nej, ska du. Tack för att man inte fick se det spelet. Det är ett bra spel. Okej, okay. Vad finns det att göra här inne nu då? Där har vi någonting. Städa. Plocka i ordning, men det är snabbt. Men hur svårt är det att slänga sitt skit? Där är. Det var ju precis jämte. Moppa golvet, okej, då får vi göra det. Ja, ja, okej då. Kom igen! Åh, vad snabba vi är. Kolla, det var ju inte ens svårt. Kunde väl han gjort själv. Perfekt! Där, vi går in här då. Hallå? Nej men hallå, jag är I just want to tidy up your room a little. Jag är ju schysst. I only need 2 minutes. Is that okay, Alice? Ja eller nej. Det är bra man säger. Jaså? Fin morning. Har du gjort den alldeles själv? Jaha, okej. Okay. Undrar vad jag har gjort för att förtjäna det där. Nej, hon läser till och med Alice. Alice in Wonderland. Åh, oh, nej. Ja, det är gulligt. Hon heter ju Alice med och så läser hon Alice i Underlandet. Ja, oh, så fint. Nu ska vi se. Okej, okay. Den ska vi pilla på. Ta, vad ska du göra med det här då? Okej. Okay. Inte använda den, nej. Se om vi kan titta här då. Vad har hon för något? Får jag också se. Seems you like reading. Yes, so what? Okej, okay, nu ska vi se. Vädra. L2 var det. Okej, okay. Det där var ju roligt. Nej. Vad är det där för något? Jag låste upp en dialog i den hallen som kan vara delaktig i värre rummet, bädda sängen.
Tjuvkika inte. Ja, way. Nu då? Vad kan du göra? För något roligt. Har vi någonting roligt här inne? Städa Todds rum. Det gjorde jag ju. Eller? Vad är hans rum nu då? Är det här inne? Vad har jag missat här inne då? Det kan ju inte vara den boken. Nej, där är det. Det är kul. Städa upp. Vad då för något? Den där. Men hallå. Så ja. Plocka upp den. Vad är det du har hittat? Men får jag inte se? Eller vad var det för något? Playboy? Jag vill se vad det var för något. Nej! Får jag inte se vad det var? Det är någonting med den här jäkla boken alltså. Får du läsa den här då? Jag kan också. Kan inte vara mycket. Ja, oj! Sluta! Nästa sida. Så swipar vi neråt. Och en till. Men hallå, ner! Ja. Ja, men nu har vi gjort allting här ju. Det finns ingenting kvar på den. Prata med Alice. Och här är... Det är ingenting mer här. Perfekt. Nu ska vi prata med den lilla tjejen. Hallå. Kommer jag störa dig här igen? Saklig, vänlig. Nej, jag vill ju vara vänlig. I'm sure we used to be friends before I was reset. Maybe we can be friends again. Ja. Intresse, namnet. Okej. Your father said you chose my name. Kara. It's nice. How did you choose it? Men intressen då? You should tell me about yourself. What you like to do, where you like to go, your favorite foods. That would really help me. Kom igen, jag är snäll. Verka tyst. You're very quiet. I hope I don't scare you. Okej, tydligen så gjorde vi det. Vad gjorde jag nu då? Vi öppnar den. Men vet ni vad? Det gör vi i nästa episod utav det här spelet. Okej, jag vet inte när den här stängde av sig själv. Men det här spelet var skitbra. Och nej, jag vet inte. Jaha. Min kamera hade tydligen stängt av sig i alla fall. Det var ju inte bra. Men jag hoppas ni tyckte om spelet. Och vi slutade när vi precis skulle öppna lådan. Och vill ni se mer och sånt här, så glöm inte bort att gilla klippet och kommentera vad ni tyckte om Todd och Alice. Och så får ni ha det skitbra tills nästa video. Och ja, det var allting. Peace out.